Hallå, välkommen tillbaka till en ny eq video Jag sa, jag vet inte om jag sa det i en uh, video eller om jag skrev i någon kommentar, att jag kommer göra någon 90gQ-video. Jag har för det mesta kört på Andres server på senaste. Och det kommer förmodligen just nu komma fler videos från den servern än 90 Men jag tänker att jag kan hoppa in lite då och då på 90gQ and, göra något projekt eller visa runt eller liksom någonting liksom. Eh, men som det ser ut just nu så kommer det bli mest andra liksom. Så eh, Men ja, som sagt, kanske någon gång. Någon, eh, en, jag, vet, nej, jag, vet, jag, jag vågar inte vilja lova för mycket. Men det, är som att det det går alltid snett när jag lovar för mycket. Eh, men jag tänkte i den här videon så. Eh, jag har faktiskt inte varit i... Åh oh, nej, jag har glömt bort vad staden heter. Uh, Valyria, tror jag den heter. Uh, jag har inte varit där på ett väldigt bra tag att jag knappt ens varit inne så mycket på 90 uh, Och när jag väl har varit inne på 90 så har jag byggt och spelat i Ossyrien. Uh, och jag tänker som att det händer absolut ingenting just nu i Ossyrien. Den staden är så fruktansvärt inaktiv. Så tänkte jag att vi drar tillbaka till Valyria. Och så kollar vi hur mycket de har byggt på senaste. För det är som sagt... Senaste gången jag var där, då var det liksom vid den tiden då jag och Robban byggde våra hus där liksom. Så jag tänker mig att vi... Vi drar dit och kollar. Det måste vara jättemycket nya saker liksom. Så jag har kommit fram till något ställe nu och jag har faktiskt... Det är något ställe hitåt. Me. Jag tycker jag känner igen att detta är valur, men... Ja, Okej, vi får se. Det är något ställe. Uh, det är... Vänta, detta är valur. <gör> ja. Där är mitt hus, där borta. Så det har hänt saker här. Definitivt har det hänt saker. Uh, så det här... Ljusman. Okej. Okay. Vi har lite som en marknad. Oh, det här Jag kommer vara mycket att kolla in här. Men okej, okay, vi, vi får ju... kolla. Sprain. Okej, Sprain. är Jag ändå stilen de har byggt. Uh, detta är... Inga... Är detta stadshuset kanske? Projekt 3 för man kontaktar Nikita. Light River. Ja, oh, just det. Är, är det detta stället som man skrev upp typ idéer eller typ massa projekt man kunde göra. liksom. Så vi ska se. Detta var... Oh, jag kommer ihåg. Det var eh, A contop-skärmen. Det är säkert den annars... skylten. Nej, det var inte alls. Eh, Coffee Curly var det som byggde detta, va? Det? stuga. ja. <laughs> det känns som att jag har lite svaga minnen, men detta är i alla fall Robbans hus. Det vet jag. Uh, och jag skulle, jag skulle kunna gissa på att han inte har varit mer här mer. Sen, Ända sedan han blev typ klar med det, det där hålet så tror inte jag han har spelat så mycket. Uh, vi har mitt hus här, och jag har definitivt inte heller varit här sen, uh, sen jag byggde det. Jag kommer knappt ens ihåg den här inredningen om jag ska välja, Men uh, ja, ett simpelt hus. Nikita hade väl ett hus här någonstans. Där borta är det. Här har vi ett hus. Till och med ett hus som har dykt upp där bakom också. Har hon fortfarande den här... Jag hade inte hon någon sån här liten... Jag vågar inte öppna för jag är rädd att jag ska släppa ut någonting. men... Jag har med om hon hade någon liten... Ja, där är han ju. så jag har med mig förra gången så bärde han ett svärd. Men vad är detta nu? Det har jag nog inte sett. Här ser det ut som något gigantiskt. Kanske okay, det är någon slags bergigt grej med någon rymdstation? Hoppas uh, inte det. Oh, här var is. So bad omegalulle, lulle So bad omegalulle. lulle Massa So bad Omega-lulle. Uh, okay. Tillfällig manuell sortering. Ah, jag såg inte den här. Det är någon slags sorteringsmaskin ser du som. Klickar jag på sortera. Okej, så det är, uh, okay, är någons... Jag kan till för avdumpningslådor. Är det det här som ska typ vara... Uh, ska det vara någon slags... Uh, vad heter det? Det som är Nirethia. Det här sorteringshuset de har i Nirethia. Uh, ja, ni vet säkert <laughs> vilket det är jag menar. Någon som har byggt med de nya blocken? Eh, Okej... Okay. Markus Drejnings AB. Eh, Kia var här först. Kriminell. Okej. Okay. Okay, så det är någon Drejning-grej, antar jag. Vet inte. Vem är det som byggde detta? Var... Jag har namnet i huvudet, men det kommer inte ut. Vem är det det är... Nej, jag måste kolla. Jag kommer att känna mig så dum nu. Henrik, just det. De här husen tror jag stod där förra gången. Eh, just det, Linda byggde detta huset, ja. Där var... Eh... Oh. Det var... Eh... Nej, varför sviker mitt minne mig hela tiden? Ja, ja, det är likadant med Henrik. Jag har namnet eh, i mitt huvud, men... Eh... Det finns något namn. Wonder, just det. Vad har vi här? Game Stop tror jag det står. Game Show. Game Oj show. <laughs> oh, hjälp, det här ser farligt ut. Det här vill jag vill inte, jag inte vara delaktig till någon sprängning. Okej okay. Det är någon slags game show antar jag. Är en av talang, fast uh, alla i publiken är jury. Känns det som. Vi har någonting här bakom. Eh, belysning och är den den här kontrollrum. Va? Gratis och ta. Ja, just det. De kör väl ingen ekonomi i den här staden? Väl? Eh, det här är Sing. Nice. Jag har ett väldigt svagt minne om att Badanka byggde här någonstans. Eh, Isak? Skyller inte Isak bakom...Varankas hus? Eller mitt, minne är helt eh, snett. Sen har vi Jakobs Jafdella. Eller Jafdella. <laughs> Oj, hela tiden. Jafdell heter han. Blanda ihop två av hans eh, namn Han har namn Just det, vi har ju här borta hade ju någonting också. Var detta Kantosem? Eller är jag helt... Här Nej, det var Olof som bodde här. Ja. Och Kanto... skulle bo någonstans här i närheten om jag minns rätt. Och så här, Detta är Olofs hus. Wow, här har vi de här nya snubbarna också. Men det här tornet då? Det där var inget dumt torn alltså. <laughs> det känns som att det är kanto. ja Det borde vara kanter, som som det står Kanto på allting. Så det är förmodligen Kantos hem. Och Green wolf Ooh. Nice, nice, nice. och Här borta har vi vem är det som bor här. Uh, en gissning skulle vara Sprain, men eftersom att jag inte sett något hem som tillhör Sprainen. Om inte han bor i något av de här andra husen då. Uh, den där raketen håller på att sprängas snart. Den största raketen i Minecraft. Det Tyvärr så är jag... <laughs> jag måste nog vara lite... Eh, vad säger man, party pooper och eh, tyvärr säger jag nog att eh, Jaftells raket i, wow vad händer i eh... hur kom jag ut eh, Jaftells raket i Osiria tror jag är större eh, den är definitivt bredare man får ju om den här eh, högre än, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 9, 10 11 12, 13 block höjd. Så vi, vi får kolla in det där sen. 13 höjd och lite typ 5 gånger 5, förutom den här biten. Då. Här har vi Massa hem. Om det nu är hem. All... Uh, två. Tre. Jag får lite uh, intrycket av att det här är någon slags lägenhets... Eller typ Motell liknande grej. H vad är det här för nåt? Nu, kän nu känns det som att man kommer in i <laughs> the dark side of 90gQ. Nu... Det här känns som att... Det här känns som någon ritualgrej. <laughs> här... <laughs> Jag hoppas inte det är det här de har sina möten de har varje vecka. Då jag börjar undra om Valeria har blivit en sekt helt plötsligt. Okej, okay, det här är någon slags... Oh, är det katter antar man adapterar här? Oh, Okej, okay. så det är man... Här kan man skaffa katt. Fast här är det en katt som har rymt. Ja, ah, det kommer snart. Okay. Där har vi något som väcker mitt intresse. Vi ska det vara det här är. Just det, den där stengeneratorn. Ja. Och här var någon farm, kommer jag ihåg. Vad är det här nu Det här såg intressant ut. Ja, ah, Vi har ett litet hus här. Kolla först. Detta är Temporär träbutik. Okej. Okay. En liten trä... Åh, oh, vänta. Jag kan... Oh, vänta, jag tror jag vet vem's kanske vems detta är och vems detta är. Men uh, min... Vi kanske ska dra en gissning redan nu. Min gissning är Nikita, för jag förmår hon höll på med en ehm, Och Hon har alltid varit lite typ den som sälj, säljer eh, trä. Både i eh, Kuruma, Nurethia och... Eh, ja, min gissning är här då. Jag tror att jag tar helt fel väg nu. Eller? gör det? Får ej huggas privat. Går och köper på andra sidan. Se inte som att det finns något namn på vem, vem som äger den här. Om inte då är jag gick helt fel men jag tror inte jag gjorde det. Avstängd privat, det är, jag är ja, Min gissning är Nikita. Det känns eh, Nikita på något sätt. Men jag frågan, har vi sett allting som finns då i Valyria? Eller finns det någonting som jag har missat? Det här ser verkligen ut som en sån här... Eh, garage-grej och det tror jag nog det ska säkert vara. Oh! Vänta, kan man se trimgrej? Alltså, jag har ju ett texture pack som tar bort armor. Eh, för att det ska... Det är mer trevligt att se liksom skinnet på spelare. Men kan man se arm, eller trimbiten? Okej. Okay. Kan man se liksom armortrim-biten? Ha. Huh. Det är ingen aning faktiskt. Så jag tror jag har tittat in det mesta. Jag, jag kan åka en liten tur runt här bara för att se om det är någonting jag har missat. Okej, okay, här var någon parkour-grej ser det ut som. Uh, Linda var här, jag kämpade i många timmar. Max Dalich Fusker was here. Kia vann vinsten, ris var här. Grattis Olof. Är det här början eller är det här slutet? Det känns som att det här är slutet. Ska jag, ska jag chansa att detta? det är svårt att chansa också för att det kan komma hopp som kanske är omöjligt från det här hållet. Vi ja, chansar så får vi se. Om det... Ja. Okay, det, det hoppet tror jag är nog ganska svårt att uh, klara. Uh, oj. Det är lite orättvist när det är zombies i vägen. Okej, okay, så jag har tydligen dåligt med uh, minne på datorn för att spela in. Så det här får bli det sista jag gör nu. Så vi kör den här parkouren. Vi kör, ett, vi kör uh, ja, något försök. Uh, sen kommer det här få bli avslutningen på videon. Uh, man... Säkert kör hitåt. Sen hitåt. Det vore kul om, det, om jag har kört nu fel riktning. Jag tror så. Oh, det var nära att alltså jag failade. dem. Eh, anta över här. Och så över hit kanske. Jag tror jag skulle Slå i huvudet där. Jag att jag får hoppa äh, över där. Ingen såg nånting. Äh, Okej, okay, vi kör en gång till. Det känns som att jag fuskade när jag hoppade på gräset. Äh, okay, att... Jag mm. kör en run där jag inte stanna enda ja, så. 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 Jag tror det var plattformar där nere också. Fast här. Det är liksom en gräsblock där, så det känns som att det är så... Jag vet inte. Om man inte får gå på gräset liksom. Ah, ja. Där klarade vi den parkouren i alla fall. Okej okay, i alla fall. Men jag tror vi har faktiskt kollat in det mesta nu. Ja just det, Kanto hade ju någon arena här Men Jag tror jag kollade in det för när vi var här byggde. Jag tror detta var allting. Annars får ni i så fall skriva i kommentarerna om det är någonting jag har missat. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul. Så hörs vi någon gång igen på 90 Annars så är det på Andreas server i så fall. Ha det bra. Hej då.